köra igen direkt från. Visst fan måste du veta att starta på tvåan alltså. Jag vet inte vad då för varv. Du får rätta, du får växla direkt. RS6 M5. Ja, från 50 då. Inte 60, 50. Okej. Okay. 21:an. Okej, för M54.com Audi RS6 50. Stämpa. Ja, det är bra. What's the speed? 230, 240, 250, 260. Vad gasar? En bra start där också, känns som att, nej, den är jag tror jag hade kunnat kanske växla aningen tidigare, men det går jävligt bra, det gör. Ja, alltså för att även i hastighet kommer vi, ja, kändes lite så här, när vi 270 smög om lite, ja. Det här, kan det hända att han släppte av gasen då, eller? Jo, men det går bra faktiskt. Så vi ska mer än en modifierad M5 för att dra den där riktigt, Russ hade garanterat gjort det. Ja, ja, det hade gjort, men Thomas M5 hade ju dragit honom, med den med 40 hästar. Ja, just det, jo. Men helvete, ja. Jag ska ta och filma den nu, kör förbi den. Nej, men det är som redan var jävligt snabbt. Ja, det var ju det. Alltså, det... B5 mot den där, frågan är, det måste ha varit jävligt jämnt. Ja, det jämnt. Blir nog rätt jämnt, det blir det faktiskt. Tar och kör förbi den, kör om den, bara så man fungerar på film. Så får vi ta E55 mot RS6. Jag går ut i filmet. Ja. Ja, ska jag filma? Ja, nu förstår jag. Jag håller filmen som visar.